Då har vi tagit oss till Gamla Ullevi där vi ska få en guidad tur av Nordin Gerzic. Det är inte så ofta vi vanliga dödliga får komma ner här och kolla. Så vi börjar vandra neråt. Hur känns det att vara tillbaka i lokalen? Det känns fantastiskt. Det vet man att det är nära att spela hemma. Och det är jävligt roligt att spela här faktiskt. Bra tryck och sådär. Och vi är starka här framförallt. Så det är inte många matcher som vi har förlorat sedan jag kom. Så det är jävligt roligt. Om du skulle jämföra Gamla Ullevi med Bern Arena? Ja. Nej, det är klart att alltså, det är klart det är skillnad på tryck. Liksom. Mm. Så är det bara. Och här är fans som är passionerade. Och här är brukar, här är våra. Här är omklädningsrummet. Yes. Vill du kika? Jag tror att vi börjar med här. Har vi musik. Vem är det som sköter ljudet? Nej, men det brukar vara lite olika. Det var det min telefon någon gång, Tobbes någon gång, Sella som... Jag har fått en känsla att Haglund är någon form av hus-DJ. Det är fel, eller? Aha, nej, han vill ta på sig den rollen, så han får köra. Var sitter ni? Är det där bak? Nej. Det är inte delad omklädningsrum? Nej, nej. Så, jo, vi, typ. Inte, nej, vi delar inte motståndare. Nej, det är så. Nej, nej. Men här sitter vi och spelar oftast. Någon speciell plats som är din? Jag har den här. Där är min. Här sitter jag. Tobbe 7, 8. Tobbe sitter där. Det där är Tobbes plats. Okej. Okay. Han gillar att ha den. Sen är Alboge där. Tror jag. Men om man sitter här nu då? Vad brukar ni... Är det den tavlan som... Nej, den brukar stå där i hörnet. Mm. Men Stare brukar alltid vilja ha, innan vi går ut på uppvärmningen, vill han alltid ha 5 minuter. Bara det sista. Gå igenom deras lag, om det är någon ändring mot vad han har tänkt oss för det. Så han går alltid igenom sin grej här 5 minuter innan vi ska gå ut, om man sitter upp en. Så sen går vi, om man ser. Och här brukar det oftast vara lugnt och sansat. Här brukar det vara ganska tyst. Det är det? Ja. Jag har aldrig varit här, ändå känner man så här. Det är något stort på gång som ska hända. Så är det här. Här är det väldigt tyst och sammanbitet. Liksom. Så, så är det faktiskt. Sen har vi... lite där massage och tejpning och sånt där. När med föräldrarna om där är det mer avslappnat liksom. Där sitter man och snackar lite så. Men det är väl om det mot all förmodan skulle vara en tråkig första halvlek, då kan det vara ett jävla liv här inne kanske. Ja, absolut. Det är klart. Då vill man, ingen vill spela dåligt liksom. Mm. Och det är klart, då kan det bli att ena ser vad han tycker och andra ser vad han tycker. Så. Här är vanliga toaletter. Jag brukar Joel så fixa sin frilla. Han gör det? Ja. Här har vi här har vi våra massagebänkar, om man ser det här läkarna. Här. Nu vet jag inte varifrån den här bänken kom. Eller den här, men i alla fall så brukar vi ha lite sådana grejer. Och så här brukar vi sitta runt och snacka. Här brukar jag vara väldigt avslappnad. Skönt. Här brukar det stå material med olika grejer och fasta situationer brukar vara på den här väggen. Okej. Okay. Så man ska gå igenom dem, alltså, alla spelare går igenom dem extra noga. Vi går igenom dem på, alltså, i matchsnacket också, men ändå bara för att vara 100% säkra på att alla har sin gubbe i defensiven och samtidigt vad vi ska göra offensivt, så går vi in. Så brukar det stå. Ska vi gå ut och kika gräset? Kom igen. Så här, då brukar vi, och vi står här, så börjar snart skinna på Sidon-låten här och vi vill lyssna på den här. Ja. Och så lyssnar vi på den här en stund och då här blir det extra laddat innan man går ut liksom, och då känner man verkligen att pulsen är ökad. Ja, vi går också, Martin. Ja, och så går man här. Så vet jag inte om det kommer bli. Nej, vi behöver inte gå hela vägen ner. Jag kände ändå att jag lite hade en blåvit karriär nu. Ja, och så står vi väl där och då lyssnar vi på resten av låten, som man ska matchlåten, så står vi där och så smäller det igång. Och förhoppningsvis så blir det fullt här på sån. Hur känns det att stå här? Så det är faktiskt riktigt grymt. Framförallt i de här matcherna var när vi spelade mot Norrköping och det var så mycket folk och det var sån tryck liksom. Mm. Så det är klart, det är egentligen alla matcher är tryck, men Jävla hemma var inte speciellt bra eller vad det var när det var så mycket folk, så det är klart att spelarna är ännu mer taggade, desto mer folk där, desto mer tryggt det blir, liksom, såklart. Vet du vilken bänk man sitter på beroende på om det är borta eller hemmamatch då? Nej, vi sitter alltid här. Vi sitter alltid här. Det här är våra. Här ser man ju inte så jävla bra. Nej, och inte, framförallt inte när Stare är där ute och går fram och fram. Nej, ja, visst. Ser man inte så mycket. Nej.
Det är aldrig så att ni säger till honom, sätt dig för helvete. Nej, det är inte så bra. Och så är det här man rusar upp då. Det är inte risk för skador och grejer när man springer på trappan. Nej, det har inte hänt än. Nej. Faktiskt. Men det var faktiskt en bra poäng. Och här är det då? Då TV. De jävlarna. Ja, kan man säga. Har du någon gång fått stå och bli grillad? No. Nej, grillad blir man inte. Man blir mest trött på frågan. Ja. Vad är det för fråga? Nej, om man vill spela dåligt, så varför spelar ni dåligt? Ja, varför? Får jag testa? Står jag? Ja, ja, exakt. Du brukar, vi säger att vi har förlorat nu då. Mm. Du kan säga ja, hej som vanligt som man säger. Ja, ni förlorar. Hur känns det? Nej, det är klart att det är tufft. Psykiskt, vi gör inte de omställningarna vi vill. Eller vem ska vara mig själv eller ska vara någon spelare? Du får vara vem du vill. Nej, jag kan vara mig själv. Ja, så blir det inte Andrej. Ja, nej, det var tungt var det. Personligen kommer jag inte upp till den nivån jag skulle vilja. Mm. Okej, varför spelar ni så dåligt? Vi lyckas inte få med oss det spelet som vi har haft på träningarna, tyvärr. Det verkar tydligen vara ett ganska stort steg att överföra det från kamratgården hit till gräset. Vad beror det här på då? Nu gör vi den här giden. Vi ska sätta in dig så att du får spela och visa mig hur fan vi ska gå till. Ja, exakt. Exempel, och ni spelar faktiskt väldigt bra idag. Och hur kommer det sig att ni spelar så bra nu? Ja, det klaffar. Vi får med oss det från plan, så det klaffar. Ja, exakt. Vi säger att du dribblade bort Pontus Jansson, säger vi då. Ja. Hur kändes det? Det känns inte som en så stor bedrift. Han är ändå ingen allsvensk spelare egentligen. Det var bra. Ja. Så kan man göra. Det var också bra. Här är Stare. Ja. Och Vickla. Ja, just det. De här, ja. Och någon borta tränare som har förlorat brukar sitta här. Rickard Norling sitter där och ser jävligt sur ut. Ja, förhoppningsvis så gör han det faktiskt. Hur var det att komma hit då, förstår ni? Nej, det var alltså, det var alltid roligt att spela, för det var så mycket folk, och men samtidigt så Göteborg var alltid jobbig att spela mot här, om man säger. Mm. Så det var alltid tryck och sådär. Så. Det är ju jävligt gammalt groll egentligen. Jag kommer ihåg den här intervjun med Ekvall. Ja. Du vet vilken jag menar. Absolut, absolut. Och du sa ju att Göteborg passar inte. Nu är du väldigt uppskattad, men du sa ju då att Göteborg inte passar. Vad var det som inte passade då? Nej, alltså så som IFK spelade då, det var ju väldigt mycket, alltså att det inte passade. Det var på grund av att man inte tyckte om spelarna som spelade här. Så var det ju bara att jag hade mycket gräl med många spelare och sådär. Så det var en dum grej att säga liksom, men samtidigt så gjorde man det lite mer intressant att säga så. Det blir ju så. Men de killarna som jag trodde var dumma i huvudet, som har kommit hit, så är det helt de egentligen som är hur bra som helst. Men nu, kan du inte nämna vem det var du tänkte på då? Ja, vilka spelare? Ja. Det var många jag inte tyckte om. Sälla, framförallt, typ. Så, vad var det som kännetecknade honom som en jobbig? Nej, men han gick runt och knällde mycket och domare på motspelare, på mig och på sådana. Så det är en retsticka liksom. Men är det mycket, jag tänker på plan, alltså, man hör ju inte vad som sägs, men jag kan tänka mig att det är en hel del fula ord och sånt. Absolut, det är klart det händer. Ja. Det är klart det gör det. Vi behöver inte ta några exempel alltså. Nej, men det är klart, absolut, det är klart det händer, för jag gör ju det som krävs för att vi ska vinna, och de andra gör det som krävs för att de ska vinna. Alla förutom Tobbe är väl skriker och gnäller liksom. Hur viktigt är det med ett bra publikstöd? Det är klart det är viktigt. Man får ju extremt mycket energi när det som det brukar, eller som det oftast är här. Så det är klart man får en enorm energi liksom. Och när man ändå ser så mycket folk, då blir det att man vill ändå ge någonting tillbaka. Så det blir att man tänder till extra. Så är det faktiskt. Så att det betyder oerhört mycket. Märker man stor skillnad om det är 7000 mot 15? Ja, det gör man. Man gör tyvärr det, så det blir på något, ett tryck på något annat sätt såklart. Hur påverkar det dig psykiskt? Om man säger, om någon står och spottar och spelar på en, hur tar man upp det? Känner man det? Eller försöker man?
Det beror nog på från spelare till spelare skulle jag säga. Jag har inga större problem om man spelar dåligt och att man hör att man spelar dåligt. Det är väl inga... Det är klart att det är bättre om de hejar på en än att man, de buar exempel. Så det är klart. Men fortfarande så är det en grej som tillhör fotbollen. Gör du inte, är inte publiken nöjd, då får du höra det. Så är det. Men det är bra mycket roligare att få höra positivt. Självklart, självklart. Det är klart det är det. Att när de sjunger och vill alltså, få fram laget på ett positivt sätt, då, klart, då är det bland det bästa som finns. Vad hoppas vi på söndag nu då? Seger. Och publikmässigt? Man vill ju att det ska vara fullt, så vi hoppas på det. Lycka till. Tack.